Välkomna till tvåfotshallen i Laholm och de 48 tvärkolossala tyngdlyftarspelen som alltså just nu blåses igång av en lokal trumpetare från orten. Och nu börjar det. Vi kommer till finalen i stånkmomentet. Först ut ser vi den urstarke Baltzar Oreganen från Bulgarien. Han ska alltså stånka upp 165 kilo på raka armar. En omöjlig uppgift om han inte hade tränat, men det har han gucklob. Nu ska vi se. Där lyfter han upp stången i knähöjd och sen börjar han gå. Det är organens specialitet. Han går runt med böjda knä för att vinna tid och kanske bli starkare längre fram. Men det blir han inte. Han tvingas ställa ner stången igen. Där var han ut ur tävlingen och får åka hem med bara bagage i bagaget. Röd lampa för honom och stor besvikelse i Bulgarien. Hundratusental från Alaska är nästa man. Stor, stark och trevlig omklädningsrummet men taktiskt svag. Nu ska vi se. Vad gör han? Han lyfter bara på ena sidan. Oj, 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 en sån miss. Så får han naturligtvis inte göra. Det blir mycket lättare då. Röd lampa för honom, han är också borta. Så har vi Alexander Patos från Ukraina, tyngst med sina 1200 kilo. Han vägrade gå ur bilen vid invägningen. Titta på hans uppladdningsprogram, det är mycket speciellt. Hans pappa var skrinnare nämligen och det här är en av hans mest berömda innerkurvor som sonen så fint överantvardar. Och titta på hans lyftstil, belgisk pommersk snabelgrepet och så upp på 30, 40, 50, 60. Nej, han måste upp i 100 grader, jag pratar om vinkeln alltså. Tack och adjö för Patos. Och här kommer Bandy Brakman från EG, debutant alldeles färsk i sina stora sammanhang. Han har bara lyft 15 kilo förut att det var på barnkammar OS i Disneyland förra året. Nu ska vi se hur det går idag. Första hopp för mjölksyran. Och så attackerar han stången där, nej där. Han lyfter på ena sidan, det får han inte göra. Han måste byta grepp innan stången lämnar golvet. Men det orkar han naturligtvis inte, han lägger ner stången igen och somnar. Det är klart han blev trött, lång resa och tidsomställning och allting. Toddy Kruka från Elfenbenskusten, nästa man. Trea på EM, sist Elfenbenskusten mästerskapen. Alltså ett annat han lyfter bort sig redan på resan hit. Så de får vi inte se här, vi får nöja oss med Toddy. Han börjar med att mäta upp avståndet, där, där och där. Förmodligen har han en allvarlig ryggskada och kan inte böja sig. Det är därför han har simdynan där så han inte ska få fukt i njurarna. Lite mer talk, jag har på foten ska han ha den. Det är uppenbart att han inte är riktigt i balans. Nu ska vi se vad han gör. Oj, en Skvogolosov! Det har jag inte sett sedan OS i Berlin och det var med andra foten upp än idag. Nej, han sparar sig till finalen i lag som går om en kvart på mattan i en timme. Det här är Jopp Volmer Järn från Tyskland, en mångsysslare som förutom tyngdlyftning också sysslar med brottning, boxning och bilprovning. Han är känd för att ha en kompromisslös inställning till sin sport och kombinerar hela tiden primitiv urkraft med ljud. Har han bestämt sig för att stången ska upp så brukar han också komma upp på ett eller annat sätt. Det är inte svårare än att komma upp på morgonen har han sagt. Jo, det är det förresten har han sagt en annan gång. Men där får han väl upp den i alla fall. Ja, men får han göra så domarna kliar varandra på ryggen. Oj, där faller han. Ja, ja, det var nog lika bra det. Jag kände lukten av diskning ända hit. Och så kommer Guldus Klorin från Bali. En intellektuell lyftare som slagit tyngdlyftarvärlden med häpning genom att attackera redskapet inte med muskler utan intelligens. Genom att mäta och räkna sig fram har han lyckats få ut mycket mer än han borde få ur sin späda kropp. Lyssna på honom. 4 6 Så dela med 3. Ja. Nu ska vi se. Nej. Men här blir det i alla fall för tungt för honom. Han har gjort en grov felkalkyl och måste räkna om. 16. Jag har 16 ska det vara där ja. Och då går det bättre! Men domarna tycker inte alls om den här sortens intellektuella lyft. Och mycket riktigt är den röda lampan också den enda belöningen han får. Och därmed är vi tillbaka hos de traditionella lyftarna igen. Våran Gustafsson från Skåne CVR. Stark, frodig och envis och fortfarande i världsliten trots sin höga ålder. Han fyller 26 år i mars och behöver mycket ammoniak för att starta upp sin tjocka kropp inför ett kraftprov som detta. Nu ska vi se. Han får upp det direkt men stannar i rektangelsitsen där. Måste han nu om man ska få lyftet godkänt. Det ser ut som att man försöker men inte kan. Det går ner på ryggen och släpper den här handen men pressar sig upp igen. Han måste ha båda händerna på stången. Nej, där viks i ben och han lägger sig på gat. Det var inte snyggt men håller i alla fall skenet upp och gör en sorti i triumf. Kasper Sopa från Österrike kommer nu. En försiktig lyftare, klent byggd och mentalt ofullständig. Han styrker väl i första hand att han alltid kommer i tid till tävlingarna. Men han äter dåligt och känner ofta oro. Det ser man också på honom. Och där missar han också katastrofalt. Han får överslag och bakbalans och med rotation. Han får inte stopp på den. Aj, aj, aj. Inte i pinskåpet. Aj, vad det Kasper Sopas sista tävling, jag tror det. Och så är det dags för Kvacke Rullmundsen från Norge. En lång festlig lyftare som driver en badinrättning i Trondheim. Men oftast jobbar svart som indrivare istället eftersom det är så kallt i vattnet. Han är bara toppform just nu, går ner djupt och fattar med båda händerna och kopplar gaffelgreppet. Och så lyfter han. Titta, han är starkare än stången. Men det räcker inte, orkar han inte. Han är inte i form längre, han var i form alldeles nyss. Den måste lämna golvet, han måste ha raka armar. Jo, nu är han i form igen, han får upp den. Ja, det får han och därmed har han lyft till sig guldmedaljen och en grön lampa. Grattis Kvacke och tack för alla håll.